Tjänare, Stefan här. I filmen som nu följer så ska vi titta närmare på vad man bör tänka på vid byte utav startmotor och generator. Och det här är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och bakom mig så står det en lastmaskin ifrån 1965. Och det är den vi ska arbeta med idag. Och jag tycker vi sätter fart på en gång. Och före man påbörjar demonteringen så bör man bryta strömmen på ett korrekt sätt. Och det gör man dels för att undvika olyckor, men även för att skydda elektroniken. Och lyfter man av en batteripolsko, då är man rätt så säker. Se bara till att börja med minuspolen först. Och när vi ändå står vid batterierna så vill jag prata lite om det. För att det har ju hänt ibland att det blir bytt en startmotor i onödan. När problemet egentligen sitter i batteriet, alternativt någonstans mellan startmotor och batteri. Det är ju viktigt att man dels har ett batteri, eller batterin för den delen, som i det här fallet, som har rätt dimension, att de inte är för små. Och även att de är i gott skick. Med tiden så tar ju batterierna inte emot laddning lika väl och klarar heller inte av att ge ut lika mycket ström. Så det bör man kontrollera. Och sedan bör man ju kontrollera att kablarna är i gott skick och att det inte är dålig kontakt. Och den här maskinen som då är en 24-voltare har ju då en förbindelsekabel mellan batterierna. Och den är väldigt vanlig som en sån här strömtjuv. Att det försvinner ström där. Och även huvudströmbrytarna kan det vara problem med ibland. Dels anslutningarna runt omkring, men även i själva brytaren. Så det bör man kontrollera så att allt är riktigt och schysst. Men nu har jag redan gjort det. Så nu sätter vi fart och skruvar sönder det här. Så där. Det här känns ju då väldigt bra. Den här är ju då inte längre vad den en gång har varit. Och med startmotorn borta så bör man dra runt motorn ett varv och kontrollera startkransen. Hur det står till med kuggarna. För om de inte är i gott skick så kan ju inte startmotorn greppa i riktigt och dra med motorn på ett bra sätt. Och det kan även bli så att kuggarna rider på varann, vilket medför en ökad belastning på axeln på startmotorn. Och den kan bli så stor så att om du har en startmotor som är lagrad framför drevet, då kan gjutgodset spricka. Så för att få det här bra så bör man kontrollera startkransen. Och anledningen till att startkransen blir sliten, det kan ju då vara dels att du har en startmotor som inte har fungerat på rätt sätt. Och sedan är det ju även det att förbränningsmotorer vill ju många gånger stanna på samma ställe. Och då får du en punktbelastning
i kuggkransen. Där startmotorn går in och ska börja dra runt motorn. Och sedan kan man ju även ha problem ibland rent elektriskt. Ett tändningslås som hänger sig, en startkontakt, liknande. Så det bör man också kontrollera innan man monterar den nya startmotorn. Allt för att undvika problem. När man har gjort det, då kan man plocka fram den nya startmotorn. Och då kan man ju då jämföra så att infästningar är likadan. Att det stämmer överens med kugg och allt sådant. Och det gör det ju här. Men om vi tittar här så hittar vi ju då två anslutningar. Och det innebär ju att det är en extern jordledning på den här kabeln. Nej, startmotorn, ursäkta mig. En extra. Vilket den gamla inte hade. Och nu är det ju då av yttersta vikt att man monterar en extra jordkabel. Så att den här startmotorn får riktigt med jord och fungerar på ett bra sätt. Nu ska jag sätta dit den här. Och givetvis så ska man ju rengöra före, men det har jag redan gjort. Så där. Nu sitter ju den nya startmotorn där med extra jordledning. Nu är det dags att skruva lös generatorn. Ja, här har vi ju då den gamla generatorn. Och den här, den har gjort sitt. Och det är anledningen till bytet. Och generatorn som ska bytas till, den är ju identisk med den gamla. Men det är ju inte alltid att det är så. Många gånger så byter man ju till en större generator. För man anser sig ha behov av mer ström. Och då bör man passa sig så man inte får en alldeles för stor generator. Och ett elsystem som inte klarar av att hantera all den strömmen. Ett underdimensionerat elsystem helt enkelt. Och många gånger idag så extra belysningen man har monterat och liknande är ju i led. Och det drar ju inte lika mycket ström som de traditionella halogenstrålkastarna. Och om man byter till en generator av annan typ för att det inte går att få tag på den man har. Då bör man ju ha koll på remskivan. Att det stämmer överens med de andra. Och att remmen går i som den ska. Och även sen vid själva montaget. Att man får remskivor som är linjerade med varann. Så man inte får en motor som äter remmar. Och har man ett laddningsrelä monterat, ett separat. Då ska det kopplas ur. För köper du en ny generator, då sitter laddningsrelät monterat bakpå. Och bygger du om ifrån likström till växelström, då är det viktigt att fordonet är minusjordat. Mycket viktigt. Och om vi tittar bakpå här, så har vi ju olika då kontakter. Och då har vi en som heter B-minus här. Och där ska man ansluta en separat jordledning. Och det är verkligen värt att göra det. Även om man inte har en sen tidigare. Allt för att få en trygg och säker laddning. Sedan har vi ett uttag som heter W. Och det är ju då om du har varvräknare i traktorn. Och om du har det, då är det väldigt viktigt att det är rätt diameter på remskivan.
För annars får du en varvräknare som visar ja, antingen för mycket eller för lite. Och det vill man ju inte ha. Och vad gäller märkeffekten. Den jag håller i min hand, den är på 55 ampere. Den är uppmätt vid 6000 varv på generatorn. Så när generatorn varvar 6000 varv, då ger den 55 ampere. Och nu är det ju samma som med startmotorn. Att man jämför och tittar om det nu är som man ska montera en likadan. Och det här ser ju då väldigt bra ut. Och nu ska jag montera den här. Och så gäller ju även samma sak här. Rena kontakter. Riktiga kablar. Och sen kan det ju bara gå bra. Ja, det finns ju olika sätt att sträcka generatorremmen på. Och det här passar väldigt bra på den här traktorn. Så, nu sitter den extra jordkabeln där och alltihop. Nu är det dags att lägga på batteripolen och sen ska vi provköra. Nu är det dags att slå på tändningen och kolla om det händer någonting. Ja, laddningslampa skiner i varje fall. Och vad gäller laddningslampan så är det ett minimum på den på 3 watt. Och det är för att generatorn ska känna att den får signal så den börjar ladda. Så minst 3 watt på laddningslampan. Nu tycker jag vi tar och lyssna på den nya startmotorn. Fungerar mycket bra. Om den här maskin hade mycket att ge förut. Då har den ännu mer att ge nu. Och lika enkelt som det var att hoppa in och starta traktorn. Lika enkelt är det att beställa reservdelar och utrustning på Olsson Parts. Jag tror vi sätter punkt här nu. Vi ses i nästa mekfilm. Nu ska jag ut och jobba.